På väg med Bimmers och Sweden sponsras av Schmidman, PBZ, AD Bildelar, BRL Electronics, Color Glow. Micke, är du här inne eller? Ja! Alltså vad gör du? Du setar typ 15 minuter. Vet du vad man hinner på 15 minuter? Ja, skitmycket! Ja, det är också. Men torka det så ska jag berätta i bilen. Vi behöver dra nu. Skynda dig. Jag kommer. Om du skyndar dig nu då. Jag kommer. Kommer. Äntligen. Alltså det där tog ju typ... Det tog ju 15 minuter. Fastna. Ja, men alltså, jag kan berätta vad man hinner göra på 15 minuter. Okay. Idag ska vi träffa Rickard Göransson. Mm. Han har ju kört Nordschleife på 7.22 med en M3 CSM. Så han hinner köra två varv på den tiden du satt och snappade eller vad du gjorde. Nej, nu drar vi. Snygga curbs som blev. Hej allihop! Välkomna till ett nytt avsnitt av På väg med Bimmers och Sweden. Idag har vi tagit oss till Karlskoga och Gelleråsen för att träffa en racinglegend och världsmästare. Nämligen Rickard Göransson. Så vi går och letar rätt på Rickard. Han är någonstans här på området. Tror han är här inne. Vi kollar. Tacka. Tack. Kolla här. Tjena Rickard! Tja nu. Hallå! Läget? Det är bra. Vi kör en båge idag. Du, det är bra. Det är en ära att få komma hit och träffa dig faktiskt. Men nu är du ju inte racingförare längre. Nej, inte riktigt. Jag är pensionerad. Ja, Pensionerad. Och det här är ju ett annat kontor än tidigare. Ja, men precis. När man har levt i racerbil i, vad är det, 30 år typ. Jäklar! Är det så länge? Ja, om man räknar in gokartåren. Ja. Var det liksom så det började allting, eller? Gokart, ja. Precis. Bort i Örebro, eller? Ja. Ja. Eller ja, det började på motorcykel när jag var 3 eller något sånt där. Men morsan tyckte det var så läskigt. Så när jag var 10 fick jag min första gokart. Aha, okej. Okay. BTI. Och sen 2016 körde jag min sista fulla säsong. Mm. Så... Då körde du med Volvo va? Ja, det var sista. Och avslutade min STCC. Och då vann du också? Ja, men precis. Min femte STCC. Fy fasen. Men de tidigare 4 då? Var det... Ja, det var BMW. Det var klart. BMW alltså? Absolut. Fast okay. I 2 olika team. Det var ju både med West Coast Racing och med Flash Engineering. Så 3 med West Coast och 1 med Flash Engineering. Och så 1 med Polestar. Men om man backar bandet lite då. Jag tänkte go-kart-biten. Vem upptäckte att du var en talang? Liksom? Ja, oj. Du själv eller? Nej, men det var väl resultaterna kanske. Ja. Jag fick ju, det var ju morsan och farsan som tyckte det var... Ja, de supportade mig att jag kunde hålla på och köra. Mm. Så, men jag vann väl ingenting stort så där direkt i unga år. Utan det tog ett par år, vet jag, innan jag vann min första tävling. Och den, men sen, efter jag hade vunnit min första tävling, då var det precis som allt bara släppte. Och sen radade jag upp segrar.
Bara, och det var inom go-kart liksom? Ja, men precis. Hur länge och, körde du det då? Aktivt och ja, på den nivån? Kan ha varit i typ 6 år eller något sånt där körde man med go-kart kanske. Ja. Typ. Och sen, vad hände sen då? Ja, sen blev det Formel-bil. Ja. Så, och det var någonting fanns... du aktivt valde? Eller var det Ja, nej, men jag ville ju köra Formel-bil. Mm. Man låg och kollade på gamla filmer med, eller gamla, det var väl moderna filmer då med Ayrton Senna och, ja, just det. Och sådär. Ja, ja. Och då blev det lite sånt några år, eller? Ja, men precis. Då hade, fanns det ganska stor Formel-bilserie i Sverige som hette Formel Ford. Just det. Så då körde jag det hemma i Sverige lite. Och det var hade... 90 någon gång? 90... Ja, jag körde min första säsong 95. 95, okej. Okay. Och så då hankade man runt lite här hemma i Sverige i 3 år i lite olika Formel-bils grejer och sådär. Sen gjorde jag faktiskt ett litet inhopp efter det i STCC 98, körde ett par race. Men jag landade på taket på Anderstorp. Aj, fan. Och hade precis noll budget. så att det blev inte så många tävlingar det året. Nej. Och vad hände sen? Sen nej, men kände sen, du att det här var inte något för mig? Ja, men precis. Och jag ville ju liksom satsa vidare. Och vi var några grabbar då. Det var jag, Robin Rudholm och en kille som heter Robert Dahlgren. Robert kör ju fortfarande STCC nu. Ja. Så vi var väl allihopa som på något sätt ville ut och tävla. Mm. Så jag stack till Tyskland ett år och körde en liten privatsatsning med farsan och några kompisar. Mm. Hur gammal var du då? I Formel-bil. Ja, men det var ju 99 så jag var ju 20 då. Och farsan tyckte att du skulle satsa på det här? Tänkte på skola och sånt? Nej, men jag pluggade på universitetet och så. Men ja, jag läste ett år på universitetet. Mm. Till elektroingenjör, men kände väl någonstans att jag måste välja vad jag ska göra. Så efter jag hade tävlat i Tyskland där ett år, och det har gått väldigt bra, så då fick jag möjligheten att testa för ett team som heter Jense Motorsport. De finns fortfarande, tävlar i GP, eller det heter ju Formel 3 eller GP3 idag. Det är en ganska hög serie alltså. Ja, men precis. Så då var jag teamkompis med en kille som heter Timo Bernard. Mm. Som har varit fabriksförare för Porsche sen många år. Både Le Mans och sådär. Så vi körde ihop och det gick ju svinbra då. De racen jag körde där. Så slog ju han och var bäst i teamet och sådär. Och då kände jag att fan, det här måste jag satsa på. Så då stack jag till England sen efter det. Det är ju, England var ju liksom, eller är väl fortfarande tycker jag, ett av racing-meckat i världen. Silverstone. Ja, men precis. Ja. Så då åkte dit lite på måfå, visste inte vad jag skulle ta vägen. Nej. Sen började jag tävla i, hittade jag team där, jag kunde bara tävla för ganska billigt. Jag hade inte så mycket pengar och fick ju skrapa ihop mina pengar själv liksom. Och hur gör man då? Då knackar man på egentligen? Ja, men det var ju stort sett. Jag åkte dit och kollade på några tester och var där och hälsade på lite team och sådär. Och snacka in med. Och så hade de ju sett vad jag hade gjort i de här racerna som jag tävlade för Jense då. Ja, just det. Så då fick jag möjlighet att köra några test och det gick jävligt bra. Så började jag tävla. Körde ett år där. Fick byta team till ett annat team sen året efter och... Mm. Ja, men det gick ju skitbra. Så jag är fortfarande den som har vunnit flest race under en och samma säsong i England. I Formel Ford. Så den som har vunnit näst mest är faktiskt Ayrton Senna. Det är så alltså. Ja. Jag tror jag vann 14 av 20 race. Fast jag vann inte mästerskapet, vilket är helt sjukt. Jag bröt om alla racerna. Nej. Fast. Hårt. Ja, men så är det. Men jag tänkte din STCC-karriär, vi kan ju dra ut och sätta oss här på en läktare eller någonting och snacka lite mer. Vi ses som nästa. Men du, det här är ju en race overall. Ja, i guldfärg. Det är inte så ofta man har. Nej. Gjorde vi faktiskt så här, special edition 2008 när jag vann STCC med Flash. Så det var en av få gånger som... Mästerskapet var gjort innan finalen, så då var vi lite kaxiga. Jag gjorde en overall och en hjälm faktiskt just också. För finalen. Bara. Nej, vad schysst. Så vi körde det lite. Upp. Special edition. Ja, upp på som guldhjälmar i hockeyfinalen. Ja, sen jag fick jag faktiskt av Janne Flash i lite så här välkomstgåva när jag tog över Gelleråsen. Jaha, han har haft den hemma eller? Ja, men precis, så den har varit på hos Flash Engineering. Så det var lite kul. Inflyttningspresent kul. Så att säga. Ja, verkligen. ETCC, alltså blev Europamästare för BMW. Ja, jäklar. 2005 i Vallelunga i Italien.
Och sen det här är ju när jag blev bästa en utav gångerna. Jag har blivit två gånger. Bästa privat BMW-förare worldwide. Så du är liksom världsmästare där kan man säga? Ja, men blivit utnämnd till bästa BMW-förare. Alla kategorier då. Vad innebär det här privat? Är det att man... Ja, men det är fabrik, de som tävlar för fabriken. Ja. Räknas inte in då så att säga. Mm-hmm. Okej. Okay. Men alla mina resultat jag gjorde på Nürburgring och... Ja. Och sådär. Så det är väl första pris från min STCC-race här. Ja, vad schysst. Så, det är lite kul BMW-historia. Verkligen. Så det här är ju inte så många, det är ju en per år. Hörde de av sig så att du var nominerad eller var ja, det bara men man, topp 20 blev automatiskt inbjudna till den här festen då. Ja. Och sen när man kom dit hade man ju ingen aning om vad liksom... Så jag var ju nominerad morgon och kom liksom så här. Ibland kom man ju 10 och ja. Men det var ju några år. Så du hade ingen, fan vad glad. Jag hade ingen aning, så man satt ju där. Så när han, Mario Thiessen, som då var motorsportchef, när han liksom läste upp alla de här och så hade de gjort filmer och grejer och ja. Sådär. Och sen var det ju motorsportfest, så det var ju, ja fan, första året vi var där, då var det ju med Montoya och Heidfeld och när de körde F1. Så det var ju F1-bilar, fan de startade ju en F1-bil där inne på banketten på natten. Jävlar vad god. Jag tror jag har nog bara sett det i solbriller, tror jag. Ja, men precis. Varje gång så. Nu får jag göra så. Kan ju ha en emellan. Han ser ut som ett kvitt par. Jaha, Rickard, nu sitter vi här på läktaren. Jag måste berätta, jag har ett minne från när vi var här och kollade STCC, jag och min flickvän. Det var kö, långt som fan, bort ja. Här. Och jag tror vi parkerade här bakom med någon typ lada eller någonting. Ja, det var lite så här, för det var liksom gå jättelångt annars. Så kom vi ner här och det var publik fan överallt här. Det var helt galet. Och jag har för mig att det var större här då. Att det var liksom sådana här team trailers fan överallt här. Ja, det var helt galet alltså. Vilken ja, det, cirkus det var. En racerbana förändras ju ganska kraftigt när det är stora event. Ja. Som idag. Idag är det ganska lugnt här på Elosa. Idag är det ganska lugnt, ja. Men stora race är främt. Ja, och då hade ju Tools, tror jag, något jättetält här borta. Mm. Minns jag. Just det. Ah, kul. Men vad har du för bra minnen från den här banan? Gelleråsen, ja. Mm. Men, alltså mitt första absolut första minne jag har från Gelleråsen, det är ju kanske 92 eller 93. Mm. Så fick jag hjälp av Janne Flash och Kenny Breck att göra ett sponsorevent för mina sponsorer som jag hade. Aha. Så de skulle hjälpa mig. Och vi var här och de skulle få provköra formelbil. Och då hade det precis kommit bilar med ABS-system. Yes, okej. Okay. Och då körde Janne Flash typen, kan det ha varit 940? 740? 940, ja, någonstans. Med ABS. Och han åkte med våra gäster full fart ner för rakan. Och så vek han ut med ena hjulparet i gräset och den andra på banan. Och så bromsade han då liksom och visade att bilen bara inte snärtar runt. Utan han gick och bromsade med fast ena var på halt. Ja. Så det är mitt absolut första minne jag har från Gelleråsa faktiskt. Wow. När jag körde racerbil här för första gången. 94, provkörde Formel Ford. Och, jag gick ju på något som heter Bilsportsgymnasiet i Örebro. Då var vi här uppe en dag varannan vecka under vår och höst och körde lite bil och sådär. Så att... Och det var bilar som fanns här då? Ja, eller? Men precis. Det var då Lennart Bolin som jag sedermera sen köpte stor del av verksamheten utav, som hade sitt Bolin Racing då. Ja. Så vi körde sådana här Lancia, Abarth och gamla Formel 4 bilar då. Ja. Så att... Och det är lite så här, finns ju kul anekdoter. En gång då skulle SVT komma hit och filma. Det var ju storslaget. Men den dagen lyckas vi rulla med två sådana här Abarth-bilar samma dag som SVT var här och filmade. Nej. Faktiskt en i depåkurvan här. Men ja, jag själv körde inte någon av bilarna. Det var med på TV alltså? Eller? Fick de ju med. Ja, det fick de med. Såklart. Då fick de lite... Vatten på kvarnen, ja. Vad säger man? Kvarn. Att motorsport var farligt. Men, ja.
Nej, ja, men sen har ju, alltså det har ju varit under åren man har kört STCC, sen 2003 då jag började tävla STCC, som man har varit här en till två racehelger per år. Ja, just och sen det. Har lite tester och... Hur många race var det på en säsong? Ja, det är väldigt olika. Alltså vissa år, jag har ju tittat tillbaka i tiden, vissa år kunde vi ju köra säkert en 16-18 hit. Alltså då kunde det vara 9 helger eller något sånt där. Ja. Men sen senare, på slutet blev det lite mindre. Ja. Då var det kanske bara 6-7 helger. Mm. Och något speciellt segerminne du har härifrån? Ja, men det finns ju några. Jag vet att jag har något ganska starkt minne från 2005. Mm. När jag vann dubbelt här. Och det var omvänd startordning. Jag fick starta längre bak i race nummer 2. Ja, du vann bägge race. Ja, men precis. Så det är sån här, jag kommer ihåg, det var en solig, fin dag. Och jag hade precis fått en ny sponsor som var här och kollade och var så jävla stolt, kommer jag ihåg. Allt bara klaffa. Ja, men precis. Ja, men berätta om det då, Legends Cup. Vad är det för någonting? Ja, men det är ju en typsklass som finns i Sverige. Mm. Som har faktiskt blivit Sveriges största racingserie. Det, ja, det blev ju väldigt populärt har vi sett. Över 80 anmälda till årets serie. Så att, men det är billigt. Alltså, du kan racea med en arbetarlön. Ja. Så det är bilinköpet som är grejen. Ja. Och sen så kan du köra. Ja, det blir väl då. När det blir billigt men ändå mycket körglädje så, ja, så blir det oftast det. Ja. Där kör vi mycket på Gällrosen. Vi har ju massa sådana bilar i vårt eget garage också. Okay. Som vi har för uthyrning. För folk som vill komma och testa och sådär. Så. Wow. Vi har ju faktiskt 28 bilar i vår egen bilpark här på Gällrosen. Och då är det sådana och så är det Volvo-bilar har vi sett. Ja, men och sen Formel-bilar också. Ja, det också. Mm. Okay. Den här kurvan, den sista här, den har man ju hört är ganska trixig. Det på kurva, ja, den är svår. Den är så lång. Det är lite som Parisen på Mantorp eller karusellen på Anderstorp. Ja. Så depåkurvan här. Det är så här väldigt, väldigt långa kurvor. Det gäller att många inte liksom riktigt lyckas sätta ett korrekt fart-apex. Alltså man måste få ner farten någonstans i den där långa kurvan. Mm. För att flytta vikten i bilen. Annars så understyr det bara hela vägen. Ja. Det spelar ingen roll om det är framhjulstyret, bakhjulstyret, fyrhjulstyret. Det understyr bara. Okej. Okay. Så vad har du för bästa råd då? Vart ska man bromsa? Nej, men det är på väg in i den här. Man måste få ner farten. Mm. Det är klassiskt att man inte bromsar tillräckligt mycket. Okej. Okay. Och börja gasa för tidigt. Så. Ja. Bromsa mer och gasa senare. Mm. Vad har du för rekordtid här? Vet du det? Ja. Har vi kört med någon STCC-bil då, typ på 1.03 eller något sånt där? Oj, det är väl sen, jävligt snabbt. Ja, men sen fick jag möjligheten att testa en Williams F1-bil här förra året. Körde bara lite uppvisning under kanonloppet. Då körde vi på regndäck och jag åkte bara ut och körde två var, bara för att det var, skulle köra demo. Ja. Aldrig suttit i en sån här bil. Fan, hur var det då? Det var skitcoolt. Wow. Men då åkte vi på en minut blankt då. Så att, och i regn med regndäck. Ja, det var torrt fast med regndäck. Fast med regndäck. Och då går det långsammare. Ja, det är jättemycket långsammare. Ja. Så att fan, det måste ju varit så häftigt alltså. Ja, men det var coolt. Jävlar. Så. Men ett rekord ska vi väl slå. Ja. Är tanken. Försöker jag köra någon gång under minuten i alla fall. Mm. Har du träffat någon? Du har väl träffat lite Formel 1-stjärnor och sådär. Vi är ju lite starstruck att träffa dig, men du har väl själv träffat. Jo, men alltså det började väl, alltså när man var ung visste man ju inte att de skulle bli F1-killar så att säga, både med Kimi Räikkönen och Anthony Davidson. Jaha. Som jag tävlar med i England då. Ja. Även Lewis Hamilton då på den tiden så att säga. Men, och ni tävlar egentligen i samma serie där ja, i England? Ja, men precis. På olika sätt då. Ja. Så att, men sen har jag ju träffat mycket folk efter det är klart. Framförallt när jag tävlar för BMW, då var det Nick Heidfeld och Montoya och lite sådär då.
Så att, det är ju sköningar allihopa. Ja, ja. Jordnära. Ja, ja, absolut. Ja. Men sen har det ju hänt någonting. Sen har ju du, så att säga, som vi sa, bytt kontor. Ja, men precis. Vad har hänt då då? Nej, men det var, jag höll ju på att tävla och det, ja, det var ju full fart. Mm. Men sen... någonstans tappade jag lite glöden. Och jag fick lite problem med mina ögon också. Så jag gjorde en massa operationer. Och, ja. Liksom, jag vet inte, jag tappade sugen bara. Ja. Var det så, efter sista vinsten? Eller? Ja, men precis. Och då... någonstans så... hade både framförallt Lennart Bolin pratat lite om jag inte var intresserad av att liksom ta över hans verksamhet på Gelleråsen och sådär. Mm. Så vi lyfte väl upp den pucken och bara snackade lite seriöst om det. Men då kände jag väl ganska snabbt att jag var inte så intresserad av bara att ta över Lennarts verksamhet, utan då var nog hela banan aktuell. Ja. Så då var det en annan familj då, familjen Laff med Mike Laff då, som både Lennart och Mike har ju varit på Gelleråsen i 28 år eller något sånt där. Mm. Så började jag snacka med båda om och det liksom visade sig att ja, men det, de tyckte väl jag verkade en vettig köpare som skulle kunna driva det här vidare. Visste vad det handlade om? Ja. Liksom. Det tog väl ett år ungefär de här olika förhandlingar och gjorde due diligence av bolagen och ja, sådär. Men sen fick vi ihop en affär. Och sen efter det så har jag inte alls känt något sug av att rejsa så. Utan nej. Man är på andra sidan någonstans. Nu är man ju på arrangörsleden istället. Ja. Men det känns jävligt bra, så det är inget konstigt alls. Vad kul. Sen kör jag ju bil väldigt ofta ändå, men inte i tävling, utan det blir mer ut och skojköra lite grann. Och köra våra egna bilar och köra lite coachning och lite sådär. Vad har ni arrangerat? Vad arrangerar ni för olika event här då? Men primärt är det ju stora tävlingar egentligen. Eftersom vi kör både kanonloppet som är för bilar, vi har... Velodromloppet är ju Sveriges största tävling för historiska racerbilar. Ja. Jättestort arrangemang. Sen kör vi alltid SM och NM i roadracing. Motorcyklar alltså? Ja, men precis. Mm. Är det en bra bana för motorcyklar? Ja, jättebra. Och den är väldigt omtyckt för att köra motorcykel. Så att, och vad beror det på egentligen då? Ja, men det, dels är det ju att du inte, om du kör av så kör du inte in i någonting. Utan kör du av, då hamnar du ju på gräsmatta eller möjligtvis i en samfålla. Men det finns inget hårt att köra i. Nej. Och sen är det ganska tekniskt. Det svänger lite grann hela tiden. Så att många tycker att det är kul att köra. Det är inte bara långa raker. Utan lite, det är ju ganska tekniskt svår bana i Gelleråsen generellt, så att säga. Mm. Så att, hur lång är banan? 2400 meter. Ja. Men Rickard, berätta lite. Du har ju, jag vet att du har slagit rekord nere på Nürburgring. Ja. Och det var ju länge sedan. 2007 va? Ja, stämmer. Ja. Med en M3 CSL. Loaded. Loaded. Som den mer är känd som. Ja. Och den var inte original då va? Nej, inte alls. Nej. Men kompressor framförallt och sen andra stötdämpar detaljer, bromsar, boostningar. Plus meny på allt. Jag fick ju höra att ni var ju nere flera vänder och testade bilen och ni körde fram och tillbaka till ringen kan man säga. Ja, men alltså grejen är att många tror att det är väldigt enkelt att bara bygga en bil och köra fort på Nürburgring. Men om man jämför, om du skulle bygga en bil som ska gå snabbt på Gelleråsen, säger vi. Ja. Den kommer inte gå fort på ringen. Nej, okej. Okay. Utan du måste ha lite annan setup på bilen och det är framförallt att banan är lite mer ojämn, det är mycket alltså elevation changes och sådär. Så att, det tog ett tag innan vi fick ordning på fjädring. Och... det var flera års projekt det här egentligen. Ja, men precis. Det var inte bara något vi byggde en vinter och så lite ner. Utan det var ju ner och så testa ett år och lära sig, samla ihop lite pengar och sen bygga igen nästa vinter och sådär. Så att, vi var väl på ett par år i alla fall innan vi fick till det. Ja. Och fick den där dan som inte regnar bort som det hade gjort någon gång innan. Nej, och lite bilar på banan. Det är väldigt ovanligt att köra Nürburgring utan bilar på banan. Jag har själv kört 8 24 timmars lopp där och liksom, när man kör 24 timmars lopp, det är ju 20 omkörningar per varv liksom. Ja, jäklar. Man får ju aldrig ett fritt varv. Nej. Ni kan ju kolla, det såg ut så här när Rickard slog en rekordtid, 7:22 på ringen. Kolla lite från klippet här.
Och berätta då, vad hade du för snitthastighet ungefär? Jag vet ju inte riktigt vad det blir, men det är ju inte 180, men strax under. 180 km i timmen i snitt. Fy fan. Ja, det går fort. Och banan är hur lång? 2,4 mil, inte kilometer. Inte kilometer, nej. Och det är långa varvet. Så det är 10 Gelleråse. 10 Gelleråse. Satan. Ja, men precis. Och det är ju lite ibland missförstånd det där hur man mäter tiden. Men vi hade ju då, tiden var ju helt varv runt Nordschleife. Med långa rakan på slutet. Ja, men precis. Annars så, många mäter ju det här BTG, Bridge to Gantry, där man räknar bort hela långa rakan. All right, ja. Men vilken känsla det måste ha varit sen. Ja, alltså, 7.22, det var snabbare än Carrera GT, eller? Ja, jo, men precis. Ja, men känslan för mig när jag gjorde varv, ja, det var ett bra varv. Det var liksom väldigt få missar, var någon liten omkörning, men det var liksom inga big deals. Så nej. Men mest nervös var väl Anders Fransson som liksom hade projektet och lyckan och glädjen i han kommer jag aldrig glömma. Det ansiktsuttrycket och den bamsekramen jag fick efteråt. Fasen. Det var liksom mission completed. Och det där blev liksom egentligen som ett startskott för många märken att sätta en tid på ringen. Ja, alltså det var ju inte så mycket hets innan om, alltså det är klart att det fanns tider på ringen, men det var inte den där breda hetsen. Idag kan ju liksom inte en biltillverkare lansera en bil utan en sportbil liksom utan att ha kört på ringen. Nej. Det är ju liksom benchmark någonstans. Nej, satan vad häftigt alltså. Och det där stod sig länge, det där rekordet. Ja, jo, det står sig ju väldigt bra fortfarande. Så att, sen har ju banan är ju nyasfalterad och mycket slätare än när vi körde. Ja. Och där kom vi körde på Michelins första generation Cup Plus heter de väl då. Idag finns det ju mycket bättre nyutvecklade däck som går snabbare. Och så. Men du, jag blir inte mindre sugen att åka med dig på Gelleråsen. Så vad säger du? Får jag hänga med en sväng? Om du törs. Ja, jag tror det. Vi ska skicka in Micke som testpilot också, jag lovar. Så vi ses på banan. Ja, då är vi då redo att hänga med Rickard ett varv i en av Gelleråsens bilar. En Porsche Cayman. Är du redo, Rickard, eller? Ja, jag är redo. Jag hoppas jag är redo. Bara ta en sån här en selfie när vi åker. Så. Lägger vi ner. Cayman GTS. En GTS till och med. Ja. Vad är det för effekt i en sån här? 365. All right. Så det är ingen raket så. Nej, men. Men det duger. Eller räcker gott och väl. Nu är det lite kalla däck också. Så. Ja. Det märktes att det var kalla däck. Däck som inte är varma. Det... Hur snart blir de varma då? Ska vi göra ett varm? Ja. Jag vet inte vad. Jag kan bara drifta lite.
reagerar över det är att man bromsar så hårt. Hårt ja. Ja, man åker med någon som inte kan köra bil ordentligt på banan, då bromsar man mycket mjukare. Här är det verkligen stenhårt. Det gör inget, alltså det är bara känslan. Ja. Åka med någon som kan köra bil ordentligt. Jaha, Rickard, det där var grymt alltså. Även om det inte var en BMW så var det ju en riktigt potent vanbil. Men jag konstaterade det sällan att få dig tyst, Arne, men det fick jag tydligen. Nej, men vi är otroligt glada att vi fick komma hit till Gelleråsen och träffa dig. Så vi önskar er lycka till med Gelleråsen, så håller vi kontakten. Absolut, och kul att ni kom hit. Ja. Bimmer säger alltid roligt. Ja. Vi får se om vi kan lura över Rickard och komma på ett event igen sen. Vi får se. Vem vet? Vem vet, exakt. Ja. Men vi tackar så mycket. Glöm inte att prenumerera på kanalen och följa På väg med Bimmers och Sweden. Ha det så gott. Hej då!